Vi kör igång presskonferensen. Vi börjar med dig, Nonne. Vad har du säga om matchen? Ja, första halvlek tycker jag Syrianska är det bästa, bättre laget. Och, vi får inte det anfallsspelet vi vill ha, för vi hamnar alldeles för djupt nere med vårt lag. Vi har väl egentligen bara en situation där vi får ett riktigt bra kontringsläge, och det är ju när vi kvitterar till 1-1. Så bägge målen kommer från kontra i första halvlek. Sen ändrar vi lite grann i formationen i andra halvlek, och då den öppnar vi väldigt bra. Vi tror vi har 5 riktigt bra målchanser de första 8 minuterna. Och sen gör vi 2-1 ju. Men vi släpper till ett, man tycker ju alltid att det är enkla mål man släpper in ju. Men vi har inte täckning på en nickskall där som vi borde ha. Men samtidigt så måste jag ge en eloge till grabbarna, för de krigar, och även om det inte alltid är taktiskt rätt som de gör, för de behöver väl det Hammarby, det behövs mycket utbildning, det kan ni vara säkra på. Så krigar de, och det ger oss 4-2 i den här matchen. Tack, Svesson. Jag får gratulera till vinst. Håller med, jag tycker att vi är snäppet bättre första halvlek, och det känns av den anledningen rätt jobbigt att vi släpper in ett liksom, på en situation där vi äger bollen och åker på kontring. Andra halvlek, matchen öppnar sig på något sätt. Liksom. Det blev mera spel fram och tillbaka, och Hammarby sätter lite prägel på matchen där vi slarvar i bollen. Liksom, tappar koncept och koncentration med att vi släpper in enkla chanser. Då. Det känns som att de växer in i matchen. De gör 2-1 ganska snabbt, gör vi 2-2 liksom, och då tycker jag det är fortfarande matchen är jämn och så vidare. Och sen gör vi återigen ett tabbe i vårat anfallsspel liksom, tar så fel beslut, och återigen åker vi på kontring där Pablo är snäppet bättre än resten av deltagare i matchen liksom, och avgör den här matchen med 2 mål. Tycker att det är som helhet lite synd. Jag tycker liksom att vi förtjänade bättre resultat med sig. Kanske jag är syrianska färgad liksom, men det känns lite som att vi förtjänar lite bättre. Det är vi alla färgade. Ja, det är mänskligt. Ja, det är det. Okej, tack. Frågor? Inga frågor? Okej, nu avbryter vi. Tack. Det var uttömmande svar. Måste det vara ett ord? Kör på.